God morgon. Och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Gud, vilket helvete det är här inne. Det kommer att lösa sig. Ruben har varit iväg och köpt frukost. Sen har varit hemma hos mig och hämtat lite grejer. Ja. Och jag har legat och sovit. Som vanligt. Ja. Och haft jätteont i ryggen. Ja. Skitirriterande faktiskt. Undrar om det är sängen eller om det är ischias. Eller om det är ischias. Eller om det är att jag har fått ischias av sängen. Vad är planerna idag, Elfyn? Nu åker vi till Ikea. Snart. Nej, du ska vänta mig. Just det, men eller nej. Först går jag och möter min storebror. Så vi två ska gå ut och gå en bit. Och sen så kommer vi hit och så åker vi direkt. Och så åker vi hem till Lovisa. Vilken tid ska ni göra det? Nu. Nu? Mm. Jag ska möta min storebror. Och sen går vi hit. 8:15. Och ni går bara en liten stund? Ja, inte långt. Okay. Sen så kommer vi hit och så åker vi till Lovisa. Vi lämnar över lägenheten som Lovisa bor i till städerskorna. Städerskorna får städa hela lägenheten. Ja, för jag har hyrt flyttstäd. Vi åker till Ikea, köper soffa, skrivbord. Okej, okay, så nu... Gud, jag är så himla morgontrött. Jag har tagit på mig vanliga kläder och Ruben möter Felix att han ska hjälpa oss på Ikea. Så jag tänkte jag ska göra så att det är... Man kommer fram här med en soffa, för det gör man ju inte just nu. Vi ska ju in med en soffa här. Så jag måste förbereda lite, för att vi kommer komma in med stora kartonger sen liksom. Och hur ska jag göra detta? Hur? Jag ska inte kontoret. Titta vad händer det är. Det är inte bara män som kan göra sånt här. Okej, kanske. Alltså hörni, den här oil-tvätten som jag har tagit med nu, jag har kört den 3 dagar eller något. Gud, alltså jag är så himla svullen så här när jag vaknar. Alltså det har verkligen funkat. Och nu den här krämen, jag vet inte om det är oljetvätten eller om det är krämen. Men alltså, jag ska visa er snart hur fin min hy har blivit på bara en vecka typ. Eller fin, alltså det, men det är bara, den har reparerat sig väldigt bra. Och den här krämen heter ju så här repair. Så det kan ju vara en bidragande faktor. Nu ringde också städfirman och bara, vi är på väg. Så nu vart man lite stressad. Det är ändå ganska kul att hålla på med hudvård så här när man känner att det gör skillnad. Okej, kolla min hy nu och så jämför vi med en vecka sen. En vecka sen här, nu ser ni. Och nu. Jag har bara lite sår kvar. För jag har spräckt någon finne typ. Otroligt. Men nu får de väl ta och komma. Kan man se ut så här på Ikea? Tja. Ikea liksom. Men bryr sig, jag ska inte på nattklubb. Tänk om de hade en fest på Ikea någon gång. Fy fan vad nice det hade varit. Hela varuhuset bara. Nu har jag i alla fall gjort det lite bättre här. Nu kan man gå här igenom. Och så kan man gå så här. Och så kan man lämna soffan så. Nu har vi lämnat av nycklarna till städfirman. Och nu drar vi till Ikea. Jajamän. Felix har kommit till gruppen. Ja, ja. Bra, behöver den energin alltså. Viktigaste är ju att jag ser. Det är det absolut viktigaste i vår relation. Att du mår bra. Grönlid som Felix ligger i. Jätteskönt. Det är den vi ska förmodligen köpa idag och vi alltså med bäddsoffa och utan bäddsoffa. Kan man prova utan alltså om det är bäddsoffa i fast utan? Ja, det vill man gärna prova. Nu har vi köpt soffan och det blev inte grönlid. Alltså det blev Söderhamn och en grön. Jag hade ju tänkt köpa en beige. Men det blev Söderhamn och en grön. Tack vare jag älskar den här soffan. Och nu ska vi köpa lite andra saker. Småplock.
Vi kollar på tv-bänk nu och den här kollar vi på. Fast att man kanske ska ha den i en annan färg. För jag gillar inte vita möbler. Det var därför det blev en grön soffa också. Så den här finns typ i lite ljusare trä. Så den funderar vi på. Vi ska kolla det. Den kostar så här mycket. Nu är vi och hämtar. Ja, då går vi. Vi är ju hämtar tv-bänk. Och jag har bestämt mig för skrivbord, så det har jag köpt. Det blev ett svart med en träskiva. Ja, alltså det är så här, det är så svårt att vlogga här. Ni kommer få se alla grejer när vi kommer hem. Men vi har shoppat lite grejer nu och det känns jättebra. Jättefina grejer. Och jag har gjort allt för att jag ska kunna, alltså så här, jag har gjort allt i min makt för att det inte ska se ut som ett IKEA-hem, även fast jag köper grejer från IKEA. Vad funderar du på nu, Ruben? Finns inga... Kolla, de har fest där inne. Jag ska snacka. Vet du vad, jag går bort och pratar med dem. Det verkar som att det är slut här. Nej. Det här går inte för sig. Nu är vi på IKEAs varuutlämning. Och ska hämta soffa och skrivbord. Och det här, jag pratade ju om en tv-bänk. Den fanns inte i lager, så vi kommer behöva gå till Mio och kolla på en ny. That's what I want. Stopp. Den är väldigt lätt. Det är nog en massa kuddar typ. Så där, då är vi på Mios varuutlämning. Och jag har köpt världens finaste tv-bänk. Och Ruben tycker också att den var jättefin, så det var ju bra. Men den kostade 6 000. Uff, vad det sved i plånboken. Och nu ska de bära in den. Det är Felix. Men... hellre att man köper en tv-bänk som man verkligen älskar. Och ni kommer bara, alltså fy fan vad fin den var. Än att man köper någon för typ 3 000 som man inte gillar sådär jättemycket. Men det får gå ändå liksom. Sådär, nu håller vi på att bära upp allting. Och allt är typ framme. Ni ser, men den sista grejen gick inte in i hissen. Så nu håller Felix och Ruben på återigen och bär upp för 6 trappor. Bra. Yeah. 6 trappor. Ni är så duktiga. Ja, så jäkla. Ja, ja men svinbra. Bra, tja. Det var bilen eller? Ja. Nu sitter vi och tar en liten paus. Och Felix, han är så jävla snäll. Han bara erbjuder sig att åka iväg till tippen med alla stora kartonger. Så nu har vi packat upp alla stora kartonger och gett till honom och lagt in i bilen. Så ska han av med allt det till tippen. Det är svinbra. Ja. Och vi sitter ute och solar lite. Ja. Nu får ni en snabbspol när Ruben monterar ihop mitt skrivbord. 3, 2, 1. Vi håller på här och fixat. Klockan är 16.41 och ja, mycket. Och nu ringde de från städfirman och sa att de var klara. Så att vi ska åka och hämta nycklar och ja, kolla till om det ser bra ut. Städfirman var svinnice. Alltså det var så rent. Jag kan rekommendera dem starkt. Vegatown Städ och Flytt tror jag att de heter. Eller Städ. Alltså, riktigt jävla bra städat filmat. Ja. Men det var rekommend. Nu är vi hemma hos Ruben igen och ska hämta med oss TV:n. För det är ändå på vägen, så då tänker vi att då slänger vi in, för vi har ju en skåpbil. Så där, då har vi lastat in massa grejer från Ruben, hans tv bland annat.
Jajamän, och sen tog vi min säng och sen har vi tagit... Jag fick faktiskt ett pressutskick från Zink. Alltså tuggummi-märket Zink. Deras nya smaker melon mint. Fy fan vad nice, melon mint. Den vill jag smaka. Eller bubble mint. Ja, jag vill smaka melon mint. Ja, bubble mint, undrar vad det kan vara för något. Alltså bubbelgum. Ja. Nu ska vi käka lite korvstroganoff som är rester. Som jag har gjort. Ja. Klockan är 18.13 och vi ska köra korv stroganoff på balkongen. På ballen. Sambo. Hej. Kolla på det här. Korv stroganoff. Ja, jag har ketchup på min korv stroganoff. Och ja, jag har havredryck på min, på mina nudlar. Det är skitgott med havredryck på nudlarna, erkänn. Ja, det är sjukt gott. Alltså för Ruben också så här, vad fan håller du på med? Men alltså, man gör det och så bara laddar man ut. Det blir så här gräddigt. Alltså det är så jävla gott. Det är fan, alltså det är fan dröm alltså. Jag tänker att vi två börjar med soppan. Nu är vi klart den ikväll. Det var en jävla dröm. Ja, det var en jävla dröm. Vi har ju lite bättre för oss ändå. Nej, nu har jag gjort skrivbordet. Och det har varit jäkligt bra. Det var jävligt kul att montera upp. Jag är inte så taggad på soffa dock, för det är inte så kul att montera upp. Men jag är jävligt taggad på att det ska bli klart. Alltså vi käkade lunch, eller middag i typ en kvart. 10 minuter typ. Nej, vi satt en kvart ungefär. Ja. Och nu ska vi börja med soffan. Och så jag säger det är högt tempo hela tiden. Här har vi ju alla delar som vi ska bara börja med nu. Ja, vi börjar med de här delarna här då. Sen så kör vi den och sen kör vi den. Bra. Ja. Strukturerad kille. Ja. Berätta hur du var på Ikea med mig. Ja, det var otroligt att vara på Ikea med Ruben. För att han har ju jobbat där som alla vet. Han kunde vara denna sektion. Vi bara följde efter och han var plockat på sig saker. Klockan är 21.53. När började vi? Klockan 7. Nej, jag började klockan 7:30. Med vad då? Då åkte jag hem till mig, men då var ju... Nej, men jag menar dig nu. Alltså, när började vi med soffan? Jaha, ja, någonstans här. Runt 7. Så det tar ju 3 timmar ungefär. Vi är snart klara och alltså... Eller vi är typ klara. Och nu ska bara det här på. Finliret! Jag har jättedålig batteri på kameran och bla bla bla. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Ni kommer få följa med imorgon igen, men det kommer inte vara imorgon för er, utan jag kommer ladda upp de här lite, när jag har tid. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att likea och allt sånt där. Ses vi i nästa vlogg. Hej då!